Så, nu är vi på. Är vi det? Mm. Ja, det är. Vet du vad? Nu har vi flyttat lite på fokusen, eller på centering. Vi måste flytta lite. Den här måste vara lite mera. Sådär, vänta. Så. Är det lite bättre tror jag, va? Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, nu har jag väldigt låga batteri här så du kommer inte bli längre. Nej, det vart fan ingen skillnad. 7. Börja nu. Probe. Vänta här nu, jag räknar. I'm counting. Vad är problemet? Ja, du sitter där och så är det jättemycket där. Nej, alltså det är så mycket. Vi är ju inte centered. We're not centered. There we go. So centered. Centered. Excuse. Oh! I just came up with a new topic. And that's important to never interrupt a knitter that's counting. If you do, you die. It's possible. Keep your neck loose. And then you can like sit and dance while you knit. There's nothing wrong with listening to music to keep you loose while you knit. It's happy. So, are you back? Come. Okay. So, seriously. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pearl. Okay, we're back. Alone. Or if you're home and you're, for whatever reason, might not have friends, so you might not be able to get out of the house. Sorry. No, but some people can't. Sorry. Can't leave the house. Sorry. We might not have friends. If you're a loser and you have no friends, come and watch us. Sorry. We have to. Så, kanske bättre. Ska vi se. Ja, men vad i helvete? Det blir ju ingen skillnad. Vad är det för fel? Vad är problemet? Så. Den hade flyttat på sig. Vi ska ju vara. Vi måste ju vara. Sådär, så att vi sitter i mitten liksom. Att inte vi sitter på sidan. Sådär, det vart bättre. Nu, ser du inte det att det vart bättre nu? Okej. Är vi på? Okej. Vi har varit på hela tiden. 1, 2, 3. Hello and welcome to Friendship and Joy with Karen and Suzanne.